Som Bengt sa innan så utsåg organisationen Hela Sverige ska leva Vingåker till årets kommun förra året. Vingåker är bra, det är jättebra. Och så finns det badhus, det finns ju restauranger. Just det, pratar ni med varandra i Vingåker? Ja. För det är det jag älskar med att bo på landet. Vingåker är en fin liten plats. Och då tänker inte jag bara hur det här ligger rent geografiskt och hur vi har det kulturellt med slottet runt omkring oss och bygden framförallt och så vidare. Utan också ett väldigt bra och intressant företagsklimat. Man glömmer väldigt lätt bort att 1 av 10 i Vingåker är småföretagare. Ja, det är ju egentligen en väldigt bra fråga. Vad är en eldsjäl? Ja, det första man tänker på är att det är någon som brinner. Ja. Och vad brinner man för? Ja, det är naturligtvis beroende på vad man har för intresse och så vidare. I vårt sammanhang, eftersom vi står här, så är det ju Vingåker som brinner i våra hjärtan. Var får du energin ifrån, kära eldsjäl? Ja, den är väl från det engagemanget man märker hos folk att man behövs. Vi är ju en ganska nystartad förening ute i Baggetorp. Är det många eldsjälare? Vi har på en vecka lyckats bli 130 medlemmar, så att jag vill nog säga att Baggetorp är igång. Applåd! Det var strålande. Vad vill du åstadkomma? Jag vill att bygden där jag växer upp i ska vara en förebild för både mig och mina barn och mina kamrater och allting. För det handlar om det. Ja. Synas tillsammans, leka tillsammans, växa tillsammans. Bara leva ihop. Ja. Det är det vi gör. Överlever och lever. Överlever och lever, ja. En eldsjäl. Jag tycker att det är en person som vill genomföra någonting. Som får konkreta resultat. Toppbeteckning. Nu kommer Leppe in i bilden. Men naturligtvis vill man med och påverka. Det är ju vår närmiljö det gäller. Ja. Då vill vi ju inte att det ska hända på oss som helst. Nej. Vi vill. Just det mottagandet man fick här. Det är helt fantastiskt. Fantastiska människor, både i Vingåker och framförallt i Leppe. Då är det svårt att inte lockas mer. Men någonstans är det som du säger, det är nog bättre att vara positiv än negativ. Man mår bättre själv. Så det är rent egoistiskt alltså. Era dagar, natten tillhör oss. Och natten både kom och gick. För världen krävde varsam blick. Vi lämnade staden bakom oss. Återgick till livet. Ingen vet åt vilket håll vi är.